och välkommen tillbaka till en ny pysselvideo här på kanalen. Det var så himla länge sedan som jag satt ner här och pysslade. Och det är mest bara för att det är så svårt att få till nu sedan jag fick barn. Men idag är jag igång igen. Och jag tänkte att vi skulle göra ganska många påskpyssel. Jag tror det kommer bli 10 stycken olika påskpyssel. Och de kommer vara väldigt enkla och snabba. Och jag tror bara att jag använder sånt som de flesta har hemma. Eller som är ganska lätt att byta ut mot något annat om man inte har just den grejen hemma. Men då kör vi väl igång direkt för att jag har lite bråttom skulle jag säga. Och vi börjar med nummer 1 såklart. 1. Vi ska börja med att göra en kanin av en hand, eller ja, av ett papper. Så först så ska jag bara måla av min hand på det här pappret. Så där, och sen ska jag också bara klippa ut handen. Och från den här handen nu så ska vi klippa av långfingret, så. Och sen viker vi in tummen och lillfingret. Och nu ska vi bara ta en penna och dekorera lite grann så att det blir mer likt en kanin. Eller, oj. Jag har faktiskt råkat förstöra vårt förra vardagsrumsbord medan jag spelade in pysselvideor. Så att jag tänker att jag tar den här plastgrejen och är på så att det här nya rumsbordet inte blir förstört. Så nu målar jag i alla fall bara lite öron och sen kanske mun och nos och sådär på kaninen. Nu är kaninen klar och jag tror att jag måste gömma mig här bakom så att kameran fokuserar på kaninen. Så den kan liksom stänga och öppna sina armar så här. 2. Nu tänkte jag att jag ska visa hur man kan rita en väldigt enkel och gullig kyckling. Jag tror att ni måste komma kanske lite närmare. Jag hoppas att det där kanske kan bli bra så att ni ser. Så att jag brukar göra så att jag börjar med att rita typ som en liten slarvig halvrund grej. Och sen kan man göra vingar typ bara så här som trekanter. Oj, och sen fötter typ som moln här nere. Så, och näbben brukar jag göra så att jag först gör som en glad mun så här. Och sen gör jag som en halvcirkel ovanför. Och sen spetsigt här nere. Så. Och sen 2 stycken ögon. Och så färglägger jag bara orange på näbben och fötterna. Och sen ska jag också ta gul och göra resten med. Så. Då var kycklingen klar. Så blev den också ut så här alltså. 3. Nu ska vi göra ett jättehäftigt och enkelt påskkort. Så jag tar bara ett papper och sen viker jag det, inte på mitten, men kanske på typ en tredjedel. Någonting sånt där. Och nu ska vi rita ett ägg här på. Så att toppen kommer bli på den här invikta delen. Och sen blir botten av ägget här nere. Ja, jag tror ni kommer förstå. Oj. Ja, man borde verkligen använda en blyertspenna först. Nu blev det här snett. Nu ska vi öppna upp det här ägget. Och sen liksom rita en kyckling här. Så att då blir den att synas när ägget öppnas liksom. Oj. Så. Och så här blev nu resultatet då. Så det ser ut som ett ägg. Och så kläcks ägget till en liten kyckling som säger glad påsk. 4. Nu ska vi göra en liten kanin av en toarulle. Så det enda man behöver göra är liksom att klippa som öron till kaninen. Oj, så jag klipper lite så här. Ni får se sen resultatet hur det blir för då kommer ni förstå precis hur jag har klippt.
Och så kan man ju dekorera det här hur avancerat man nu vill och klistra på kanske papper eller tyg och sådär. Jag tänker bara ta en penna och liksom måla här öron och nos och mun och sådär. 5. Och nu ska det bli en kanin av ett A4-papper. Så jag börjar här med att klippa av en remsa av pappret. Och jag klipper liksom längs långsidan blir det, så det blir en så lång remsa som möjligt. Sen ska jag vika den här remsan som ett dragspel. Så jag viker liksom så och vänder och viker åt andra hållet. Så att det blir som fram och tillbaka. Och så har vi remsan, oj så här. Och nu ska jag bara markera liksom var mitten är. Så jag viker den på mitten åt ena hållet. Och på mitten åt andra hållet. Och så tar jag en tråd och knyter fast här på mitten. Och så har vi något sånt här. Och nu ska jag bara limma så att det sitter ihop på den sidan. Och den sidan sådär. Så blir det liksom helt runt. Så jag limmar lite där. Trycker ihop. Så limmar jag lite här på andra sidan. Så där. Och trycker ihop den också. Och så har jag här också ett kaninhuvud som jag har gjort av papper och färglagt. Och det här kaninansiktet ska jag nu sätta fast här uppe på solfjädern. Och så är jag klar. Och jag limmar bara fast. Så jag gör så och trycker dit. Oj. 6. Och nästa pyssel nu är en ägggirlang heter det kanske. Så jag har en liten mall här av ett ägg. Så jag ska börja med att rita av den på ett papper så att vi får flera ägg till den här girlangen. Jag kanske gör, jag vet inte, 6 stycken. 2, 3. Och nu ska vi bara dekorera de här äggen på lite olika sätt. Kycklingen här passar inte alls mot de här andra äggen. Så jag tar bort den och sen gör jag en girlang med det som är kvar. Så det enda vi behöver göra är liksom att tejpa fast äggen på ett snöre. Så det är bara en tejp på baksidan. Någonting sånt där. Och nu snurrar ju de här äggen sig lite grann. Men det blir lättare om man liksom hänger äggen mot en vägg eller någonting. Så att de kommer framåt allihopa. Oj, ja. Ni fattar. 7. Nu ska vi göra ett påskkort kaninkuvert. Så jag börjar här med att skriva glad påsk bara på en pappersbit. Så, och sen lägger jag ner det i mitt kuvert. Sådär, så måste man slicka här eller? Öron här då, som jag har klippt ut, som jag limmar fast här uppe. Och sen har jag ett litet hjärta, och det ska bli nosen, och det limmar jag fast liksom här uppe på själva, vad säger man, locket till kuvertet. Så det blir som att hjärtat försluter kuvertet. Och så här blev nu själva kaninkuvertet som man kan ge bort. 8. Vi ska göra en äggdekorationsgrej. Så jag har här nu ett ägg som jag har klippt ut i papper. Så jag ska börja med att dekorera ägget. Nu ska vi göra så att det här ägget kan stå upp. Så här har jag som en liten pappersremsa. Så jag ska börja med att tejpa ihop den liksom så där.
Så det blir som en ring. Och sen kan jag då tejpa fast den här ringen på baksidan av ägget. Så blir det som en, som ett stöd till ägget kan man väl säga. Och så blir det alltså att se ut så här på baksidan. Och då kan man liksom ställa ägget upp sådär. Och då kan man ha det som en dekoration eller så på sitt rum. Perfekt. Och man kan ju, man kan ju också göra andra figurer, typ kanin eller kyckling. Och också göra en sån här ring bakom. Wow! 9. Nu ska vi göra en liten kyckling i ägg-grej. Så här har jag en liten gul bit papper. Så jag ska börja med att rita på det här så att det blir och ser ut som en kyckling. Så jag målar näbb. Kanske vingar. Sådär då. Sen så ska vi nu ta och göra själva ägget. Och det här ska bli ägget. Det är liksom en rund bit papper som jag har vikt på mitten. Sen ska man ha en sax. På mitten av det här pappret ska jag nu klippa upp som ett hål där kycklingen har kommit ut. Så jag klipper väl lite så här zigzagigt, någonting sånt där. Nu ska jag bara ta den här kycklingen och limma fast här i hålet. Oj. Nej. Och nu sitter liksom kycklingen fast här i ägget då. Så då kan man ställa ner det och till och med gunga lite grann om man känner för det. 10. Om jag har räknat rätt nu så är vi framme på pyssel nummer 10. Och det här är kanske min favorit skulle jag säga. Vi ska göra typ som en häftig äggkycklingkläcksgrej igen. Så jag ska ta ett A4-papper. Sen ska jag vika det på mitten. Nej. Sen ska jag ta den här översta biten papper och vika upp. Jag ska inte vika den bara till liksom kanten här, utan jag ska vika det lite högre. Typ så där kanske. Det är inte så jättenoggrant. Utan man kan göra det hur som helst. Så där. Och då har vi någonting som man liksom kan göra så här med. Så jag ska börja med att ha den liksom stängd, eller hur man ska säga. Och sen ska jag rita ett ägg här. Och nu har jag varit väldigt noggrann med att jag bara har ritat det här ägget på den del av pappret som syns liksom när pappret är stängt. Så att om man öppnar här så har jag liksom inte ritat någonting här inne. Det är det vi ska göra nu. Så att jag ska börja med att här inne rita lite mer av liksom ägg. Så här på toppen och botten tänker jag liksom göra så här zigzagigt, typ som att ägget har gått sönder. Så det var toppen och sen gör jag likadant här ner. Och så måste jag såklart också rita den här äggdelen som jag la till grön när jag fortsätter. Så det här som jag ritade till på ägget nu syns liksom inte när det här pappret är stängt så här. Nu ska vi bara göra så att vi här emellan ska rita en kyckling som ju har bott i ägget. Nu är kycklingen klar här inne, så nu är hela den här ägggrejen klar. Så att här är liksom nu ägget stängt. Och så kläcks det, så öppnas kycklingen. Stängt. Och kläcks. Stängs. Och kläcks. Så där, nu är jag klar med alla 10 enkla påskpyssel som jag skulle göra i den här videon. Och jag tycker såklart om alla, men den här kycklingen som man liksom kan kläcka ur ägget som jag gjorde i slutet är nog min favorit. Ni kan gärna berätta vad ni gillade mest. Men jag hoppas såklart att du gillar den här videon. Och om du gjorde det så får du jättegärna ge en tumme upp. Och lämna lite kommentar så skulle jag bli jätteglad. Och sen får vi hoppas att jag kanske i fortsättningen kan börja göra videor lite oftare som jag gjorde förut. För jag tänker att Ines kanske är lite äldre nu och kan klara sig själv utan mig på ett annat sätt. Så jag tror jag kommer kunna göra det. Och
kanske till och med göra någon till påskpysselvideo till i år, tycker jag skulle vara jättekul. Så att om ni har några idéer på vad ni skulle vilja se då, så kan ni väl gärna säga det, så får vi se hur det går med det. Och sen ses vi förhoppningsvis i nästa video. Hejdå! Glad påsk!